Sol. Hej och god morgon på er. Här sitter jag med mitt kaffe. Och igår så var det stream för Sims Seasons. Och jag brukar inte titta på dem live, utan jag brukar vänta tills de finns efteråt och så brukar jag titta på dem. Men igår så kände jag att, alltså jag är så exalterad över Sims Seasons årstider, så jag stannade uppe, eller ja, stannade uppe ända till klockan 8. Way past my bedtime. Nej. Nej, men jag passade liksom tiden. Och det är man ju inte van vid att göra överhuvudtaget. Eftersom, alltså förr i världen så var man ju tvungen att passa tider för TV och så här. Men nu finns det Netflix. Men i alla fall. Så jag har tagit screenshots och jag tänkte att jag skulle så här, visa lite screenshots och prata lite om dem. Jag kommer inte att prata om alla screenshots i den här videon, tror jag, för att jag tog typ 130 stycken. Så, och vissa kanske jag bara går förbi lite snabbt, för att de började med Creator Sim, Kaz. Ja, det är jättekul att de har gjort nya kläder och så här, och man skulle ju känna sig lite ripped off ifall de inte hade gjort nya kläder och nya möbler och så. Men det var inte därför jag ville ha Seasons, utan jag vill ha det för vädret. Så att jag satt ju bara här och bara, ja, kläder. Och jag vill inte skriva i chatten så här att jag bryr mig inte om de här kläderna. För de är jättefina. Det är, alltså, kolla. Titta på den här. Den var jättefin. Men det var inte därför jag var där, liksom. Jo, och jag vill ju liksom inte förringa deras arbete. För de som har gjort de här kläderna, de har ju arbetat med kläderna. Så, här, mer kläder. Och de var alltid bara i den här kategorin av kläder. Det finns ju nu för varmt väder och för kallt väder. Och där kan man sätta på dem vad man vill. Och när simmen har varmt väder kläder på sig, då är de immuna mot värme. Och kallt väder så är de immuna mot kyla. Vad nu det betyder, immuna. Det kanske betyder att man inte dör. Jag vet inte. För att det vore ju jättetråkigt om de inte ens reagerar på värme och kyla. Kan jag känna? Åh, kaffe. Jag älskar kaffe. En sak som jag tänkte på, det var att regnkläder finns ju där. Och det finns ju ingen kategori för regn. Det finns för varmt och för kallt, men inte för regn. Så jag skrev någon fråga i chatten om att kommer Townies veta att ta på sig regnkläder? Såklart så var det ingen som svarade, för den här chatten, it was crazy! Alltså den bara, eller ja, jag vet inte, ibland så gick det faktiskt att läsa. Men ibland så bara for den ju förbi och jag kunde inte läsa den för att det var för snabbt. Men jag skrev en massa saker. Jag tänkte att de kanske går igenom den efterhand och läser vad folk tycker och så här, eventuellt. Och då kanske de blir glada av att folk har skrivit att vi tycker om det. Eller så. Eller så var det någon så här speedreader som satt och läste under tiden. Barn har också fått nya kläder. Hurra. Alltså, är det bara jag som den här herrkläder och pojkkläder ser alltid ut som gubbkläder, och jag har ingen aning om hur man gör bra kläder för killar. Kolla det här, det ser inte klokt ut. Här har vi lite regnkläder åt den lilla toddlern. Jag tänkte så här, by the way, att vänta, ska vi bara prata om Creator Sims i den här videon? Det kan vi göra, för då kan vi skriva det i rubriken. Och sen så tar vi en ny video för andra grejer. Så ska jag försöka klippa det här innan
embargot lyfter. För jo, på måndag så är det så här, då lyfter de embargot för alla som var på E3 och spelade in videos. Och då kommer de släppa allting sitt. Så då har vi andra ingen chans. men jag är inte ledsen för det, för då kommer jag få se massor med videos här. För i alla fall. Så nu kanske jag har... Jag får backa sen då. Jo, jag har tänkt så här. Att i... när jag spelar med det här sen. Då kommer jag göra en everyday. För jag antar att det inte är varmt eller kallt. När det regnar. Utan det är bara så här vanligt. I don't know. I alla fall. Så det tänkte jag att jag gör en av everyday-kläderna till liksom regnkläder. Och sen om det börjar regna, då byter man ju bara till den. Smart. Sen så har jag också tänkt så här, alltså det är så mycket kläder att sätta på mina Sims så jag orkar inte. Så jag har ju MC Command Center, så då tar jag ju bara och tar editera i Create a Sim när jag vill ändra på deras kläder, så behöver jag inte ens gå till en spegel. Så praktiskt. Så då vill jag kolla plötsligt om hon spelar in. Det står att det spelar in. Så då kan man ju sätta på de kläder som passar situationen just då. För att alltså, det jag brukade göra förut, det var att jag gick igenom alla kategorier av kläder och typ satte på dem alla kläder så det verkligen passade deras personlighet och allting. Alltså jag orkar inte det längre. Plus att det var onödigt. För det var jätteofta som jag hade satt på dem till exempel finkläder. Och den simmen gick aldrig på en tillställning i hela sitt liv. Och, eller tills den bytte ålder. Och så den hade aldrig de kläder på sig ändå. Så spelar roll. Och partykläder har jag märkt att jag inte ofta använder så mycket. Fast jag har tänkt, för jag var så här, vad är party? Vadå? Vad ska man ha på sig? Och då har jag kommit på nattklubb. Det är så man ska tänka, glitter och grejer. Mycket smink. Tänk att det tog så lång tid för mig att komma på det. Ja. Och just det. Och den här... Alltså... De hade tydligen gjort någon undersökning och kommit fram till att folk gillade när barnet hade en julgran på sig. Och jag var såhär, yes, that's funny. Ja, alltså jag skulle också rösta på det i en omröstning. Men jag kommer inte använda det i spelet. Har ni tänkt på den skillnaden? Vad man röstar på och vad man vill använda sen i spelet. Ha, min Chrome vill uppdatera sig. Det tänker inte jag nu. För jag använder den. Det var slutet av Create a Sims. Så var det någonting som jag kunde ha pratat mer om egentligen. Nya skor. Ja, fint. Nice. Det finns nya hårstilar. Och jag tog nog inte kort på det. För alltså, jag har tagit lite screenshots efter eget huvud. Och jag måste bara säga att när det var någonting som var extra bra, då tog inte jag kort. För då var jag helt så här. Så. Men jag undrar om streamen ligger uppe redan någonstans på Twitch kanske eller någon annanstans. Pixelaid sa att vill ni att jag spelar in videon och lägger upp den? Och alla var i kommentarerna, ja, snälla gör det. Men jag undrar, får han göra det? Ja. Så här, får man spela in någon annan stream och lägga upp den? Det känns ju inte som att det är ens eget innehåll riktigt. Så att... alltså den här toppen var faktiskt väldigt, väldigt fin. Och den här tröjan tyckte jag också var så här, supermysig. Jag tror att vi har någonting sånt redan. Men... alltså det är kul med mer. Alltså stickade grejer, ja tack. För att på hösten, åh, då ska de minsann gå omkring och vara... stickiga. Så, men jag tror att jag har sagt allting jag vill säga om Create a Sims. Så nu ska jag klippa det här lite snabbt och sen göra en till video där jag pratar om vad de än gjorde härnäst. För att de sa så här, nu ska vi göra alla säsongerna, eller så här, alla årstiderna. Men jag tyckte det var lite rörigt vilken de var, för de ändrar ju med värdemaskinen hela tiden. Jag kan bara säga att alltså, Create a Sims är inte
inte höjdpunkten i den här expansionen. Nej, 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 nej. Det finns så mycket mer. Alltså, bara gameplay kommer vara awesome. Alltså, vi kommer få ett helt nytt spel, hörni. Det är alltså... Sims kommer inte bli det har varit. Det kommer bli någonting helt nytt. Amazing. Så, tills nästa video. Ha det så bra så länge. Hejdå!